Okej, jag startar nu. Start now. Du startar now, så start now. It was a late night when the snow was blowing on the left side of the screen. Left side. And it's still continuing trying to show the logo of the game. Hade han skägg eller inget skägg? Han har inte skägg. Nu fan får se hjälmen igen. Det är lite Iron Man. Ja, nu kan vi göra då. Jag har inga skott. Jag kan slå mig. Kan du ta skada? Ja, varför försöker du slå mig? Nej, jag kan inte ta någon skada. Okej, okay, inte ens det här. Nej. Haha. Du var skrämmande, du. Jag har inga skott. Du, testa slå mig en gång. Det första vi gör bara, oh shit, vi har kommit till det här stället, vi slår varandra. Dags att mörda. Det är bak i mitt liv, tror jag. Jag har hälften av livet kvar. Kolla huvudet av. What? Alltså undrar vad de tänker mig egentligen, för att om vi skjuter av huvudet, då kan de inte speciellt tänka mycket. De måste ju typ tänka med benen eller någonting. Kan jag gå varsin sida? Okej. Oh shit, shit, shit! Vi sidan av dig! Det är en som hänger i taket där. Skjut av hans huvud. Fy fan vad ful! Du såg så himla ful ut. Hem och klipp. Varför har de ens skott på så de skjuter det? Vågar jag gå upp här verkligen? Nej, det var inget här uppe. Okej. Okay. What? Var det ens en dörr där? Jag såg inte heller det först. Nej. Men fan, det är lina där också. Oh shit, nu ska vi... Tryck på skift så hoppar du framåt också. What? Skift? Jaha. Ah. Jävlar. Oh shit, jag hoppar igenom explosion! Okej. Man kan rulla åt olika håll. Oh shit, shit, shit. Alltså, vad fan är det här? I mitten! Yes! Jag klarar mig! Jag klarar mig! Så hänger det folk där. Vad menar du med redan? Betyder det att de borde hänga där senare, eller? Ja. Det hur många döda kroppar som helst överallt här? Ja, hur fan klarar han sig? Det var alla han som dödade alla då. Nu dog jag. Okej, men om du dör nu, då fortsätter jag ensam istället. Hej då. Just det, var är din gubbe? Ja, jag vet inte. Så. Jag kanske är den som hängde. Okej, där dog han. Okej, så jag är den enda som är kvar nu då? Ja. Alla vi döda. Förutom du. Där var spelet slut, Jago. Ja, nu har vi spelat Dead Space 3. 200 år senare, vad fan. Jag undrar hur gammal jag är nu. Det kanske är jag. Jag hade ju skägg. Ja, du levde 200 år. Ja. Och jag är fortfarande lika ung också. Jaha, ska vi till Suicide Mission nu? Ja, jag vill till Suicide Mission. Time to die! Det ser ut som honom själv. Ja. Så han fick ett suicide mission där han bara ska skjuta sig själv eller? Ja, det är ju suicide mission. Ja. Vad är du? Så, nu har jag tagit upp allt. Vad är du? Nej, jag vet inte vad du är. Jag är han, personen. Ja, jag är han också. What? Måste man köra ensam i början? Eller är det du? Hej. Ja, det är jag. Ja, okej. Jaha, du är han röda. Ja, jag trodde det han var den personen. Oh, jag har det vapnet nu. Byt vid scrollen. Ja, jag har det med. Det kan man sen dela, skjuta av delar. Skjuta av mitt ben. Nej, jag kan inte skjuta det. Kan du skjuta med alls? Nej. Ja, nej, han bara tar ner. Oh, soptunnor. Control var rulle. Uh-oh. Vem är det? Jag gick bara till bilen. Wow.
Han gillade inte oss. Han hade definitivt det suicide missioner. Bam! Huvudet. Bam! Åh, oh, det var snyggt. Åh! Oh, vet du, för att kolla inventoryt. Tryck på tab. Åh, oh, för fan! Va? Du kan fortfarande gå allting. Ja, men det pausas inte. Det är sån där... Men hur kan man välja grejer? Det står där nere. Navigate. Ja, det gör man med piltangenterna. Ja. Vad konstig meny. Fast ändå ganska grym. Du kan kolla bakom menyn. Ja, det här är en jävligt cool idé faktiskt. Åh, kolla här. Du har ju värsta skjutit av huvudet rejält. Ja, jag vet. Jag körde ju den här andra headshot-pistol. Ja. Ska vi rädda henne? Hon är ju död redan. Det är inte så bra räddning om hon redan är död. Du har värsta grym dräkt medan jag får den här jävla... Ja, du är bara en vanlig gubbe jävel liksom. Ja. Hur gjorde du det? Control. What? What shit? What? Oh, fan vad snabba vi var. Vi var... Ser du hur snabba bilarna är, eller? Ja. Hur kan de vara så snabbare? Alltså, det finns ju ingenting som kan gå så snabbt. Ja, det är sant. Hur fan kan de gå så snabbt? Här går de aslångsamt. Och så där bara helt plötsligt. Ser du det? Ja. Vad fan? Ja, jag kan ladda upp här någonting. Ja, de boostar upp precis där. Jaha, man aimar på bilen och så trycker man på C. Jag stod skit nära kanten. Borde inte jag fått massa bilar på mig? Han har skjutit mig i ryggen. Ah. Gjorde de? Ja, varför skjuter de mig? Headshot. Hur vågar de skjuta en sjuk person? Vänta nu, va? Genom det nere? Ja. Kan man inte sitta ner och sikta? Nej. Kan man inte? Nej. Han måste ställa sig upp. Fult! Oh, jävlar! Vilken slakt! Yeah! Och han ser vi igång. Kolla här nu! Hey, Jakob! Kolla på den gubben som hänger där. Vända. Fail! Ofta! Kan inte... Nej, jag tyckte också på... Testa med den va? Nej, gick inte. Tänkte också på snöret liksom, men... Jag varnar dig för Gangnam Style nu. Åh, fan, Gangnam Style. What? Ja, men dog vi igen? Ja, jag ser vi dog igen. Vad fan? Vi dör här tiden. Ja, du dog helt. Så jag sa att jag... Ja, det är bara du som är. Inga sår eller någonting, han blir bara skjuten liksom typ 4 gånger. Han kan fortfarande stå upp och allting. Fast han hade en jävla... Eller nej, han har inte dräkten på framsen. Det är ju två snubbar som försökt göra grejer nu, men de har ju alla dött. Alla har misslyckats. Så vi hamnar där nere, då kan ju han bara gå ut i fönstret och skjuta ner oss. Vänta nu, är det samma person? Ja, där borta är jag. Vänta, är det samma person fortfarande? Ja, verkar som inte dog. Men han måste ju stå uppe i fönstret nu. Kan inte han bara gå ut i fönstret och bara skjuta neråt? Okej, vad är det där för monster? Vinn. Medic... Wow! Kom efter mig, fan! Åh, shit, du har efter mig, va? Q-ljus med... Kom mer! Åh, shit! Jag ska nog använda det här vapnet mer nu. Wow, vad gör den? What the f... Du skulle inte skjutit sönder glaset i början! Wow! Vadå skelett och skit kommer ut där? Du! Gör inget! Jag måste hila mig! Vad fan har de? Nunchuck eller vad fan är det? Jag vet. Fan alltså. Plus att, vad fan var det där för något? Ja, du menar det jävla skelettmonstret? Ja. Win. Vad fan är det någonstans? De var här borta va? Nej, då finns det bara en väg ut. Fönstren. Nej, den är dörren där borta. Jag skulle hellre vilja gå fönstervägen. Det är... det här första går ju an, men sen går det nog inte så bra. Jag tycker vi kör på det ändå. Kan man använda den här... på monsterna? Vadå?
Den här med handen, du vet, bara... Ja, det borde väl funka. Kan testa här. Där, och så testar vi. Se. Ja, oh. Han vill... Han sköt av huvudet, bara. Oh! Han är så jävla monster. Åh, oh, det kryper! Åh! Oh. What the... Han ställer sig upp. Här finns en till. Här finns en till. Nej, han... Han är död. Måste bara... För säkert skull. Åh! Oh. Testa att stampa på den här gubben här. Testa att stampa på honom. Jag bara blodsprutar. Okej, jag gissar att det är någonting som lever där. Nej, det var det inte. Åh, benen gick av. Who wants candy? Okej, det där var läskigt. Var har en stor skitkorv i handen? Ja, det var det jag tänkte också. Ett skitkorv. Kommer den göra någonting eller kan vi lita på den där? Okej, vi kan lita på den. Fast kan jag lita på någonting här? Nej. Det är jävla slängdummen! Åh, oh, precis! Oh. Okej, det kommer en till dig. Oh shit, där! Oh shit, det är vi mig! Det är vi mig bakom, bakom, bakom! Bakom? Ja, där. Bort med benen. Åh. Oh. Du ser ut som du inte bryter när du står sådär. Så jävla badass. Ja, du ser ut att du blir skjuten i huvudet, du. Eller du blev skjuten i huvudet förr, va? Ja, kanske blir. Du ser ut att må hur bra som helst. Du blev skjuten i 4 skott i magen förr. Nu går vi och plockar blommor. Var hade du ens tänkt att hitta en blomma i det här? Stäm. Wow! Wow, shit! Jag var med ryggen till det. Badass. Oj, oj, oj. Du störde hela min fina scen här. Mm. Badass, yeah. Det där är ju badass. Kolla där, va? Tools of Terror. Tools of Terror. Han är ju inte så jävla badass dock. Jag är mer badass vad han är. En scoreboard. Eller ja, det kanske är. Det är tåg. Tåg. Åh nej, vi ska ner i en tågstation. En sak jag alltid hatat med spelmiljöer är tågstationer. Snå han skott. Ja, den stasis för mig. Wop, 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 wop. Oh. Wow. Nej, det här är min värsta mardröm. Tåg. Värsta mardröm, tåg. But where the fuck is the trains? Här är ju trains än. Jag gissar att det kommer komma en massa här snart. Var beredd. Jag hatar tåg. Vi springer till något hörn. Aha, okej, okay, vänta nu. Ja, vi ska åka tåg. Det är en annan grej. Ofta. Du flyttar ett helt tåg med händerna. Jag kan också flytta hela tåg med bara händerna. Ja, man kan gå samtidigt som man flyttar också. Nej, han är ju stark som helst. Du ser så badass med den där röda ögon. Ja, jag vet. Kolla så här när de lyser liksom. Man går förbi dem så lyser de så här sig. Ja, men alltså, jag är ju typ civilklädd. Ja. Med något lysande på glowstick på ryggen på mig bara. Ja. Det är dumt när du bara har en enda lysande grej där. What? Wow. What? Vad är det som händer? Det känns som allting rör sig men ändå är det inget. Ja, där uppe är gubbar nu. Kolla, det här är varför jag inte gillar tåg. För att de ska alltid bara sprängas och allt är möjligt. Han flög väl så mycket för mig. Försök ta dig upp. What? Your partner has died. Ja, det stod det för mig med. Spring, spring, spring. Spring, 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 spring. Och E. Nej, jag tryckte på space.
Rädda mig, rädda han dig. Jag hoppas det. Eller är du han personen som drar upp mig? Ja det är så fan ut. What? Vi skulle tryckt där också tror jag. I don't want to live anymore. Haha, blöda gasbygget. Vad är det alltså för E? Jag såg det, massa E-sna. Ja, det kom ut av en skärm, det var så svårt att se. Det var alltså jag som drog upp dig. Och jag sprang bakom dig. Jag behövde också trycka på E. Ja, men det var du som drog upp. Ja, det är sant. Det var du som hoppade först, så du borde vara den som har kommit fram först. Men det var det jag som var uppe. Fan vad jobbigt att ha en sån här sak på bröstet hela tiden som jag har. Va? Ser du den saken på bröstet eller? Ja, ser den. Den är skitstörre, varför är den där? Om det är klart. Åh jävla många som ligger där på golvet. Jag slängde massor på golvet här. Här visst. Där var medium, okej. Okay. Inte ett sjukhus, hur kommer ens hit? Alltså det kan inte finnas onda versioner här inne eller? Nej, egentligen ska inte jag heller det. Det finns tröjor. Small medpack, jag får bara medpack så du får massa scrap metal och grejer.